En knivbeväpnad man sköts under onsdags eftermiddagen av polis på Södermalm i Stockholm. När polisen kom till platsen sprang mannen omkring på Gotlandsgatan med en kniv i vardera hand. Och trots varningsskott gav mannen inte upp och till slut valde polisen att då skjuta mannen i benet. Det var efter att en kvinna ringt 112 och sagt att en anhörig till henne var aggressiv som situationen uppstod. Mannen fördes sedan till sjukhus med ambulans och är misstänkt för hot mot tjänsteman och brott mot knivlagen.